Orası Moskovsya. Sorry. Oraya çantı ver. Nerede var lan bu? Nej, det var bara rätt då. Ah! Nej, men så var jag med på. Nej. Men så nu, nu får jag sol med mer igen. Vad dumt för Johan är. Ja, helt klart. Men, nej, men där har du lite igen, så där har du båda på dig. Som jag tänkte på. Ja, för som inte var så. Ja, kämpa då.